Dryga månaden in på året, Christian. Vad sitter du med för känslor och tankar så här i starten av säsongen? Till största delen framtidstro. Jag tycker att vi har startat säsongen bra. Vi ligger i fas där vi vill vara träningsmässigt. Vi har kunnat träna på precis som vi har velat. Nej, det är positiva känslor. Killarna är på gång här. Vi jobbar hårt. Det är ju både en ovanlig situation men också en väldigt positiv situation att få tillbaka de spelarna man lämnar när säsongen är slut och kunna fortsätta. Och någon kille sa själv här att det känns som att vi bara tränade vidare. Liksom. Det är samma trupp som er. Spännande inledning. Hur ser träningsupplägget ut 2019 jämfört med 2018 som då var ditt första år i klubben? Till många delar är det såklart liknande. Samma metodik i hur vi bygger upp träningarna. Samma tänk kring vad som är viktigt för oss att träningarna innehåller. Men vi har valt att träna lite tuffare. Vi har valt att höja belastningen tidigare. Vi har valt att träna ett pass mer i veckan än vi gjorde i fjol. Valt att vikta om några typer av pass mot mer fysisk ansträngning och mer belastning. Dels för att vi tror att ska vi bli bättre i år så måste vi också träna bättre och träna mer. Vi måste göra någonting lite annorlunda för annars får man samma resultat igen. Så att vi har skruvat på det vi tycker är viktigt att skruva på. Sen som sagt så bygger vi ju fotbollstaktiskt träningarna på inom samma metodik. Men ja, vi jobbar lite tuffare och vill visa varandra och vill visa oss själva att vi kan pusha vår gräns lite och vi kan göra lite mer än vi gjorde i fjol. Då tror jag att vi kan växa ut från det. Känner du utifrån just det då att ni också går in med en starkare grund till starten av denna säsongen kontra föregående då, både fysiskt då, men också fotbollsmässigt? Ja, men det är såklart så. Nu har vi spelat ihop som lag under ett år tidigare. Vi har i lagdelarna starka relationer, vi känner varandra mycket tydligare. I spelare som spelar bredvid varandra har vi en mycket större förståelse för vilka rörelser och ytor vi söker och hittar relationen och kombinationerna mellan varandra där. Så att vi har en mycket starkare grund, dels på det sättet, dels på att vi har en stor förståelse för vårt eget spel, vad som krävs av oss själva och varandra. Så att vi absolut, vi kunde starta på en helt annan nivå i träning detta året än jag fick börja med i fjol. Gör det också att du har valt eller kommer att lägga mer fokus på någon särskild del av spelet nu under starten av året? Dels kan man säga så här att jag tror aldrig att man blir helt färdig och det blir oftast då att det man väljer att prioritera blir det som lite syns i matcherna, men ofta så glömmer man lite på något annat och därför har vi valt och kommer att fortsätta välja att repetera det vi faktiskt redan har gjort och det vi ska göra för att få det fräscht i huvudet igen och få in det ännu mer i ryggmärgen. Och vi valde första två veckorna att visa klipp för spelarna vid varje träning någon utvald del av spelet för att direkt få upp dem i vårt tankesätt och vårt arbetssätt att spela fotboll. Så att vi börjar där att repetera det vi redan är bra på, det vi redan gör och det vill vi fortsätta vidareutveckla. Och sen så kommer vi att lägga på lite delar såklart för att bli ännu bättre. Men man kan säga generellt så jobbar vi också med att hela tiden variera våra träningar. Variera i träning, variera mellan pass. Vi jobbar inte i några block. Jag tror inte på att det är bra att ha två veckor när spelarna vet om att nu är det försvarsspel två veckor. För då tror jag man stänger ner huvudet en del. Utan vi blandar försvarsspel, anfallsspel, attack, ytterzon med försvar, eget straffområde och så vidare. För att både mellanpass och i-pass, en övning kan handla om försvarsspel och så är nästan omställningsövning offensivt. Så att vi hela tiden håller spelarna vakna. Finns det vissa bitar i själva spelet som dels du känner då att ni har kommit längre med som du är lite inne på men som du också förväntar dig mer av under året som kommer? Ja, tittar man bara rent statistiskt så gjorde vi de flesta av målen genom att spela in bollen från sidan in i straffområdet på marken, inte längre inlägg utan instick, inspel längs marken.
Så där förväntar jag mig fortsatt att vi är starka i den uppbyggnaden på sidorna i våra ytterzoner och innerzoner där till zon 2 och 4 för oss som är viktiga och där vi är bra på att kombinera oss fram, och där jag hoppas att vi stärker det ännu mer och blir ännu vassare på det. Jag tycker att vi och allt som oftast är duktiga på egen planhalva vår uppbyggnad, någonting som är grundläggande för oss för att komma fram rätt i planen på det sättet vi vill. Vi är inte tillräckligt bra, men allt som ofta som sagt så gör vi det rätt. Men det är någonting vi ska fortsätta med. Där tycker jag att vi har fått in mycket av det vi vill ha naturligt, och att det sitter, att vi är fullt medvetna om alla vad vi söker och hur vi kommer vidare. Så att där är det mycket som är bra. Vi har identifierat en tydlig vinst för oss när vi träffar rätt i vårt höga försvarsspel direkt i hur vi väljer att pressa motståndarna hela vägen uppifrån. Och det är ju en bit i fotboll som skiljer sig väldigt mycket från match till match beroende på hur motståndarna väljer att starta sitt anfallsspel. Vissa lag vet man att det kommer en lång inspark från målvakt. Vissa lag vill spela ut bollen på 3, spelar på 4, spelar man hämtande mittfält och så vidare. Och då behöver vi ju såklart justera vårt försvarsspel. Men de gånger vi träffar rätt och är noga där så har vi blivit bra. Så att också fortsätta vidareutveckla den taktiska förmågan i det höga försvarsspelet. Prata om vidareutveckling. Personligen, för egen del, känner du själv att du utvecklades under året som var? Både en tränare och ledarsynvinkel. Ja, men det känner jag. Och det tror jag. Det tror jag alltid är oerhört viktigt att man lägger vikt vid det som tränare och som ledare, att själv utvecklas och själv hela tiden vara nyfiken på nya delar och nyfiken kring. Det är mina egna spelare och mina egna människor som jag jobbar med dagligen, men även var fotbollen tar vägen i olika delar av världen, att vara nyfiken för att utveckla sig själv rent fotbollstaktiskt. Så det känner jag absolut. Sen kom jag till en ny förening i fjol och då krävs alltid en liten anpassning på mitt sätt för att få in det här. Och jag tror att det är något som är viktigt att kunna hantera både som fotbollstränare och i vanliga livet som människa, så tror jag att förmågan att anpassa sig är väldigt viktigt. Så det tycker jag att jag är bra på och kom snabbt in i detta. Och sen har det också varit en säsong som har svängt. Vi har haft väldigt bra perioder, väl 9 raka utan förlust. Sen hade vi 4 matcher när vi inte gjorde mål. Vi gjorde en stark försäsong med ett bra cupspel, men efter 3 omgångar i Superettan hade vi 1 poäng. Och det är också något som jag hela tiden får hantera och hela tiden får ha balans i som ledare, inte svängas med för mycket i det att nu förlorar vi 3 matcher, nu är allt skit, och nu vinner vi 9, då är allting bra. Utan hela tiden ha fokus på vad är det vi vill göra fotbollsmässigt, vilken är den riktningen vi har valt för Östers IF, vad är det som är min uppgift i det här, och ha helikopterperspektivet, för det är det som är min uppgift framförallt, att ta detta framåt oavsett de kortsiktiga resultaten som kan svänga. Den här anpassningen som du sa från tidigare förening kommit till Östers IF, vad var de största förändringarna därifrån som du kan plocka med dig så här? Du blickar tillbaka lite, största skillnaderna. Allra största skillnaden är nog att det här är den klubben som jag har tränat, där det finns ett störst intresse, där det finns, man märker på stan och man märker här och att mest människor som bryr sig tycker att Östers IF är viktigt. Jag har ju spelat själv i Malmö FF och Helsingborg som är större svenska klubbar, men tränat väldigt små klubbar. Här är jag som ansvarig ledare för en större klubb. Och det ter sig på olika sätt, såklart, och i de allra flesta fallen positivt. Jag drivs ju själv av att vinna match för att ha en förväntan på sig att vi ska spela bra fotboll och vi ska vinna match för. Då blir det för mig bara positivt att anpassa mig till den verkligheten. Så att andra anpassningsbitar har ju varit enbart egentligen positiva, med bättre möjligheter. Vad kan jag dra nytta av att vi kan träna inomhus? Vad kan jag dra nytta av att vi har en hybridplan och kan träna på arenan och har bra förutsättningar på det sättet? Så, det är hela tiden, och där jobbar vi vidare. Vi har många delar kvar som vi kan göra bättre som klubb för att öka våra möjligheter och ta oss framåt i elitfotbollen. Men vi får växa i lagom takt och växa klokt och ta rätta beslut på vägen och ta de besluten som är
är långsiktigt bra för klubben. Och det är jag beredd att göra, och det är ju någonting som är lite modigt att göra som huvudtränare, att sätta sig själv och de kortsiktiga resultaten bakom att klubben ska drivas framåt långsiktigt på det bästa sättet. Men det är så jag vill jobba här, och det är så vi kör det. Kika tillbaka direkt mot det sportsliga, mot spelartruppen. I dagsläget, är du nöjd och tillfredsställd med den grupp av spelare som du befogar över? Mm. Helt medvetet val att göra så här. Jag får ju, precis som jag sa, det är stort intresse. Jag får höra mycket att vi inte kan eller varför vi inte värvar mer. Men det ska man komma ihåg, att tittar vi ett år tillbaka, om vi skulle ta det här som ett år, så har vi 9 nya spelare här i A-truppen. Det kom 6 stycken förra vintern och 3 på sommaren. Så att omsättningen över en 13-månadersperiod som det är nu är ju stor. Sen just i detta fönstret så har vi inte gjort så mycket. Men vi valde att förlänga med Mattias Pervis. Vi valde att behålla Jonathan Drott. Vi valde att förlänga med Filip Örnblom och Robin Malmqvist istället för att byta ut dem mot likvärdiga spelare. Så ser vi mycket större chans att prestera bättre med spelare som vi kan. Spelare som kan det vi vill göra. Som har varit med, spelare som är populära i gruppen och som trivs här och som är bra människor att ha. Så att en mycket medveten strategi som vi tror är rätt val, och vi tror att kontinuiteten är ett vapen gott nog såväl som ett eller två mer spektakulära nyförvärv, om man skulle vilja prata de termerna. Ett nyförvärv hittills, Jonathan Larsson, ytterback från Helsingborgs IF. Varför blev det Jonathan? En del olika anledningar. Dels så kände vi här efter att ha startat upp att dels ville vi göra Viktor Eriksson ge han chansen som mittback både i träning och i match, där vi tror att det är det bästa för honom. På så sätt också det bästa för Östers IF på sikt. Och då tappade vi en vänsterback i träning och en ytterback totalt, och kände ett behov av en ytterback. Så att det var grunden till det, att vi behövde en till. Jag har hela tiden också sagt att vi vill vara en U19 utespelare. Vi hade 18, så det var plats, och då tyckte vi det var det klokaste. Och att det blir just Jonathan är ju för hans egenskaper. Intressant, ung spelare. Vi ville att det skulle vara en ung spelare som kom hit, som vi kan jobba med, som det finns potential i. Jonathan kommer från Helsingborg, men en bra utbildning, har varit där under ett par år, så det har fått fotbollen med sig på ett bra sätt, och vi tycker att vi kan vidareutveckla honom utifrån den ytterback som vi vill att han ska kunna bli här. Så det känns spännande och känns rätt för oss, och skapar en bra balans i truppen både positionsmässigt och åldersmässigt. Titta på rekryteringar i övrigt. I din roll som manager, innebär det även ansvar för arbetet kring scouting och nyförvärv, eller arbetar man på något annat sätt kring de här bitarna för de som inte har insyn i dagsläget? Nej, det är ju också mitt ansvar idag att vara den som är chef för rekrytering, helt enkelt. Både i att hitta dem, att scouta det vi vill ha, och sen så att även att genomföra dem. Sen har jag ett väldigt stort stöd av den sportgruppen som vi är, som jobbar tillsammans med detta, men ytterst ansvaret där är mitt. Så det är ju både såklart ett omfattande arbete, väldigt tidskrävande, men också otroligt roligt och inspirerande och viktigt för en huvudtränare att få vara med och faktiskt bestämma kring vilka spelare som ska vara här. Så att det är jag mer än gärna, men visst tar det många timmar i arbetsveckan. Säsongspremiären dryga två månader bort. Fram tills dess så blir det bland annat gruppspel i Svenska Cupen. Ser fram emot tävlingsmatcher igen? Absolut, verkligen. Men cupen är ju, tycker jag, perfekt som den är. Det tror jag de flesta klubbarna tycker, att man är det, man får tävlingsmatcher i en period på året där det lätt blir en lunk, och där man lätt spelar matcher där man inte riktigt får fram det där sista procenten, utan det får vi här, och man får
man får fram de känslorna och man får pröva sitt lag i tävling helt enkelt direkt. Så det är jättebra. Spännande match, för vi har fått en rolig lottning tycker jag. Mot två allsvenska lag och ett bra superettan lag. Så det blir tuffa matcher för oss, vilket jag tycker är viktigt att få. Och naturligtvis häftigt att få möta Malmö FF hemma. Utöver att det är full fart på träningsplanen kommande veckor, hela året. Men, och sen ett gruppspel i Svenska Cupen. Vad ser du avslutningsvis här blir viktigt fram tills hemmapremiären den 31 mars mot Dalkurd? Vad kommer ni lägga fokuset kring? Dels är det ju att vi, som jag sa innan, att vi hela tiden behåller den riktningen på det vi vill göra och att vi klarar av att göra det. Dels att ha spelarna friska så att vi kan träna ihop och kan träna som vi vill, att vi klarar av att höja den fysiska förmågan lite in i detta året jämfört med det förra. Men att vi tar steg hela tiden mot det vi vill vara och känner att vi är så beredda som vi kan vara när det väl är dags och vi går ut här mot Dalkurd. Det är en otroligt inspirerande premiär och alltid kul att få premiären hemma, och detta året hoppas vi att vi också kan få den hemma så vi får den festen som vi hoppas att det kan bli första matchen.